växer spel, det är tjusigt. Här kommer Salomonsson, matar in. Det är nära att Ankersen får igenom det där. Nytt försök, Ankersen! Och det är 1-0 för Göteborg! Jakob Ankersen ger Blåvitt ledningen i den 16:e matchminuten. Och det var på kanten som Emil Salomonsson kom fram och hittade in med den här bollen som till slut Ankersen kan få in i mål. Här är fint spel av IFK Göteborg på kanten i första lägret. Tom Pettersson lägger ut den till Salomonsson. Sen är det ett första avslut där som Liverstam är väl som täcker den i första läget. Det här är riktigt fint, den där bollen. Och sen lite snett bakåt också. Liverstam kommer fort, täcker riktigt bra i första läget. Sen händer någonting där, om man blir stämplad eller vi kanske får se någonting i det här läget. Ja, han ligger kvar, Liverstam. Får sin smäll där. Men hur som helst, Ankersen river loss den här bollen och lägger in den i mer eller mindre öppet mål. Jakob Ankersen som är ny Göteborg från Esbjerg den här säsongen.